att gå ner med skottkärran och tippa sitt trädgårdsavfall så här. Tjuff! Och så var man av med det. Och det här var också ett sånt där, här var en jättetipp. Och det här var man ju liksom också tvungen att informera sakta och försiktigt med. Men nu är det borta. Men det har ju haft en med sig att här finns väldigt många antal sådär trädgårdsrymlingar. Så här växer krusbär och här växer vinbär och här växer en del träd som inte kanske skulle finnas här om det fanns trädgårdar. Och rätt mycket lökväxter och lite sådär. Men det är ju inget som egentligen gör någonting, men det är en liten knorr sådär på reservatet. Är det betat på de här längarna? Ja, det får eller? Och det ingår inte i reservatet. Det är ju en av de finaste bitarna, men det ingår inte. För där kunde kommunen inte. Det var lätt med kommunalrådet som ägde det. Så här är det svårt på den sidan. Men vad är det är alltså en privatfamilj, en släkt som betar det? Och det är ju fint så länge de gör det. Ja, jag menar det. Det spelar väl ingen roll då. Hur ska det ske?